Hej på er. Idag så har jag jobbat från 12 till 17.30, så därför har jag liksom inte startat upp den här dagen ens. När vi kom hem så duschade jag och sen fick Nelly gå och lägga sig på en gång, för hon var så himla trött. Så nu fick jag vakna en stund till, men han somnade för en stund sen, så Pontus gick och köpte mat. För vi har inte ätit någonting, jag har inte ätit kvällsmat och han har inte gjort det eftersom att han också har jobbat idag. Och vi orkade liksom inte ställa oss och laga mat nu på kvällen. Heller. Så han sprang och köpte lite mat nu. Som vi alldeles strax ska äta. Så jag har liksom sett och redigerat nu också. Fått klart en video. Men jag tänkte att ni skulle få vara med nu. Lite på kvällen. För att vi har ju faktiskt inte öppnat vår adventskalender. Alltså vi har ju typ jättemånga luckor kvar. Så att jag tänkte att ni skulle få fortsätta liksom. Och hänga med på det när vi kanske öppnar någon lucka ikväll. Och sen tänkte jag visa er vad jag köpte på Dollarstore. Som jag var till förra helgen. Eller förra helgen, i förra vloggen. Nu väntar vi bara på maten. Så jag tänkte börja plocka fram lite bestick och lite ramlösa i ananas. Och lite sånt. Det här blev maten. Kan du försöka ta av blocket? Tyst. Vi ser ju ingenting. För det är Oscar. Som vanligt med Bea. Och pizzasallad. Nu ska vi äta och kolla på Beck. God morgon på er. Klockan är 6:15. Jag är på väg till jobbet. Jag glömde som sagt att visa er kalendern igår plus det jag hade köpt av OB. Självklart så gjorde jag det. Men nu så är jag på väg till jobbet i alla fall. Så jag ska bara gå dit nu. Noah vaknade precis när jag skulle gå. Men det var inga problem alls. De ligger och myser i sängen nu. Så får jag gå och jobba. Kul. Nej, det känns så jävla jobbigt. Men det här är min sista fredag som jag började så här tidigt. Jag vet inte om jag kommer sakna det. Eller om jag tycker att det är skönt. Det är liksom både och. Men så slutar jag liksom jäkligt tidigt på fredagar. Och hela eftermiddagen med barnen. Men det är så jäkla jobbigt att gå upp så tidigt. Så nu måste jag snabba mig till jobbet så att jag hinner äta en macka. För att alla mackor hemma låg i frysen. Jag vill inte hålla på och krångla med det nu. På morgonen medan alla sov. Jag hoppas jag liksom att någon som redan öppnat affären så att jag kan komma in och äta min lilla frukost innan jag börjar jobbet. Pontus hämtade mig precis på jobbet så jag har bytt om. Nu ska vi åka och hämta barnen. Sen så kommer Evelyn och Elvin hit och fika lite och bebismyser med oss. Du, klockan är 15 över. Vi ska hämta dem nu. Nu blev det stress. Nu får vi åka. Halloj! Har du varit kul på förskolan idag? Mamma. Ja, du gör det? Ja. Har du varit kul på förskolan idag? Ja. Vad har du gjort då? Du fick ju vara ute. Ja, jag fick vara ute. Nelly då, du var inne. Den har vi ätit mat. Sen har ni ätit, oj, plopp. Den jamlade inte ner där. Nej, det var ju tur. Mm. Jag kunde ge ut en ko. Ja, det var ju jättebra. En ny gunga! Vad, en ny gunga har ni fått på förskolan? Ja. Ja. Där har vi lekit. Där har du lekit? Ja. Vad kul. Där har vi inte lekit i mormor. Nej, inte hos mormor, nej. Nej. Mormor jobbar. Ja, det gör hon. Mm. Mormor jobbar hemma. Gör hon det? Ja. Jag tror faktiskt att hon är på jobbet idag. Nej, hon jobbar hemma. Mm. Ja. Du svängde runt och höger, eller? Jag kanske inte vill. Musik! Musik, Pontus. Musik? Ja. Jag har ingen bra musik, det är mamma som har. Eller hur, mamma har bara bra musik. Mm. Vi sätter på lite musik nu. Vi håller på att laga lite mat nu. Kolla här. Alltså, jag dör. Nej, men alltså. Det är mysigt. Så nu är det ju då jag som får laga mat. Det händer ju inte ofta här. Nu var det någon som tog min pojkvän. Ja, så vi ska ge tacos i alla fall. Och det är en stor fråga ifall Evelyn vill ha eller inte. Det beror på om han sover. Nu ska vi ta och äta. Jag tror att det är någon som är hungrig. Ja. Vi ska äta tacos.
Var det gott? Ja, du tycker att det är gott. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Undrar vem det är som har lagat maten. Inte fan, var det jag? Nej. Jag fick bebis nyss. Ja. Evelyn! Ja, var det Evelyn som lagade? Ja, det var det faktiskt. Och du, mamma. Du säger, jag fick också lite beröm. Vad fan gjorde du? Jag tog fram grejerna. Och handla allting. Okej, okay, det är halva jobbet det. Tack älskling. Hej! Nelly! Ska du komma och kolla på TV med mig? Nej! Du ville borsta mer tänder? Ja. Ja, vi kan göra det sen för snart kommer mormor. Älskade vän, kom. Kom, ska vi gå och kolla vad som finns. Tror du Teletubbies eller Babblarna? Eller Coco mellan där på TV? Nej. Tror du inte det? Mamma hittar dosan, ska vi gå och kolla? Nej. Ska vi hjälpa mamma? Nej. Nej, jag vill inte. Nej. Inte mera nu, tjejen. Nej. Kom nu gumman, nu har vi gått och klart. Nu har vi varit på toaletten i 30 minuter. God morgon på er i alla fall. Hon är svintjurig. För första vill hon sitta ner på pottan. Hon kissade faktiskt på pottan idag. Hon bajsade på pottan igår. Helt duktig. Nelly liksom, alltså hon gick bara in på toaletten och skulle byta blöja på kvällen igår. Och då så satt hon och bajsade för första gången på pottan. Och nu på morgonen så tog vi av blöjan och då ville hon springa och kissa och då kissade hon. Och sen när man ska borsta tänderna ska man stå och leka med vattnet och liksom så här in i munnen hela tiden. Man blir ju galen, till slut får man ju säga, nu räcker det, nu stopp. 45 minuter har vi varit där inne tydligen. Så att liksom, ja. Mamma ska snart komma hit. Och jag vill försöka sätta på dem kläder och sätta på mig en tröja. Och lite sånt där, för det är... Det är lite kaos nu. Men god morgon. Här är Freja också. Hej gubben. Hej. Ja, nu får vi ta tag i Nelly. Jaha, nej. Vad är det, mamma? Jag vet inte. Var skulle vi nu då, Noah? Noah, vart skulle vi nu? Inte mormor. Jag säger gammel mormor. Mm. Du, nappen kan du stoppa i fickan. Mm. Kan du göra. Hej. Ska jag hålla i den? Om. Ska jag hålla i den också? Mm. Nej. I fickan, i jackan. Mm. Här, kolla här. I den här. Här kan du stoppa nappen. Den stänger du. Den stänger jag. Ja. Så. Super. Jag är inte stänga. Nej, nu går vi. Till gammel mormor. Ja, ta nappen där. Du kan ha nappen, kom. Kom så springer vi till gammel mormor. Ja. Ja. Fy unge. Söt du är. God morgon. God morgon. Mm. Det är väl god kväll. Vet du? Mm. Nu ska mamma poppa den här. Ja. Är vi beredda? Mm. Mm. Tror ni att det går? Mm. Ska vi bara gå och kasta det? Jag är redo. Är ni redo? Mm. Ska vi poppa den? Mm. Tänk om den råkar flyga på er. Blir ni ledsna då? Mm. Aj, en fasiker. Nu kommer den snart, är ni beredda? Ja. Oh, aj, mammas hand. Och nu. Nej, men. Bra, mamma. Bra, mamma. Kom då. Mamma ska bli full på en bubblis. Nej. Nej. Thank you.
Det är ingen alkohol i den här, vet du. Förlåt, mamma. Förlåt? Mm. Varför säger du förlåt? Det här gör ingenting. Gör ingenting? Nej. Förlåt. Ja, men du behöver inte säga förlåt, älskling. Jag är klart. Självklart. Klart. Skål. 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 Det var gott. Ja, det var gott. Jag tycker också var gott. Det kallas inget mer vatten. Det kallas inget mer vatten. Nej. Oj, jag. Vi har i alla fall ätit lite mat nu. Köttbullemacka och lite makaroner. Samma sak som till lunch. Men Noah vill absolut inte ha någonting, så han vill ha macka. Men så fick han köttbullemacka och då åt han lite makaroner också. Och Nelly har typ tryckt i sig 2 mackor. Helt sinnessjukt. Så nu ska vi bara äta upp maten och vänta på att Pontus kommer. För han slutar om typ en halvtimme, så han är hemma om typ 50 minuter eller något. Fick ni bada tillsammans idag? Ja. Är det mysigt? Ja. Gick det bra att duscha då, Noah? Ja, jag badar! Och nu kommer Pontus också. Pontus! Hallå, Pontus! Vi badar, Pontus! Vi badar! Kommer du nu? Kom! Jag kommer. Ta dig tillsammans. Ja. God morgon på er. Idag så är det ju söndag. Barnen har precis åkt iväg till Linus. Nu ska jag egentligen visa er vad jag köpte på Dollarstore för den här dagen. Såna här. Chips typ. 2 stycken. Fotmask. Hårinpackning. Den här tvättar av sig sminket. Är skitstor. Den här stora har inte jag nu i alla fall. Den här var ju mega... Jättestora. Mega stor. 700 milliliter. Den andra tror jag är på... 400-500. Ja. Balsam och shampoo och en deo. Det var inte mer roligt än så. Men nu så tänkte jag börja fixa mig lite, för att vi ska faktiskt snart på husvisning. Vi kanske ska hyra ett hus. Taggad. Fan, ja. Jag är så trött. Jag är jättetrött. Så det är vi ska på klockan 11 i alla fall, så mamma skulle följa med oss. Får vi se hur det går. Så nu ska jag sätta mig och sminka mig. Och fixa håret. Nu har jag sminkat mig och lockat håret lite granna. Nu ska jag bara byta om också. Nu ska vi snart åka på den där visningen då. Och ska vänta på mamma. Och vi måste fixa ut Nellys stol, för vi ska åka till Västeråsen, tänkte vi. För vi har bokat bord på Pinchos. Ja, men det får ni också följa med på sen. Så här får det se ut. Jag har satt på ett litet läppstift, eller läpppenna mest. Bara runt om så att markera läpparna typ. Tröja från Shane. Byxor från Gina. De är utsvängda då. Man ser. Så att Pontus och jag hämtar bilen nu. Ska vi snart åka på visningen. Så vi ska åka och hämta upp mamma först då. Fin det. Det är sjukt, kolla. Oj, oj. Mm. Oh. Ja, vi har kollat på huset nu, så nu har vi fikat hemma hos mamma. Vad tyckte vi? Ja, vi tyckte. Ja. Jag tyckte det var jättebra. Ja, det var fräscht, stort, fint. Jag tyckte om uppfarten var bra. Fick plats med båda bilarna. Mm. Det är smart. Stor jävla tvättstuga. Mm. Jätteskönt. Jättefint badrum. Ja. Med en fantastisk spegel till dig, tänkte jag säga. Ja, så det var verkligen perfekt. Så vi tackade ja. Och han tackade också ja att han ville ha oss och bo där. Så nu ska vi typ flytta. Eller? Ja, vi får... Vi får... Planera lite. Ja, det kändes i alla fall bra. Men vi har inte hunnit prata så mycket om det. Hur vi ska göra så. Men vi får det ifall vi vill det. Ja. Då har vi det. Nu ska vi åka till Västerås. Shoppa lite.
Och sen ska vi äta pinchos. Mysigt. Oj ja, med det ja. Mm. Nu åker vi. Vi är på väg till pinchos nu. Vad fan har vi gjort? Vi har varit inne på Ikea och kissat. Vi har gått in på lager 157 och Jysk. Och sen åkte vi till Stora Coop och handla blöjor. Så nu ska vi in och äta. Svinhungrig är jag. Hur smakar den? Den där? Ja, smakar. Var den god? Många. Många godis. Eller? Jag har inte många godis. Den där var jättegod, fast den var sur. Ja men, det är godisen. Det här var mer min. Ja. Den där var god. Gud vad söt den var. Nu har vi lite mat. Ja, vad kan man säga. Det var kebabben, och sen plankstek. Och såna här. Dirty fries. Och sen här är sötpotatispommes med chilibea. Och det här var nog räkor och vitlöksbröd. Hamburgare. En skagenvåffla. Och det där var... Kebab. Kebab och bra. Och sen var det friterad halloumi. Med aioli. Nu äter vi. Smaka. Den där var god va? Mm. Smakar för fan. Mm. Asgod. Jag var tvungen att beställa in en till sån. Och jag tog mer halloumi fries. Och du tog någon jävla stamp. Vad var det? Pasta. Tryffelpasta. Tryffelpasta. Oxfilé och tryffelpasta. Det här blev desserten. Vet inte riktigt vad det är. Men så gott ut i alla fall. Jävlar vad gott det var. Eller? Ja! Ja! Så du beställde ju efterrätten samtidigt som så här heta räkor. Vi avslutar med dem. Istället för att vara så jävla gott. Nu ska vi ta och åka hem i alla fall. Barnen kommer om ungefär en timme. Så vi hinner förhoppningsvis hem innan det. Om du kanske kan åka någon gång. Men det står en idiot bakom och ska backa. Han backar före då? Nej, han har redan börjat. Det är klart annars. Men jag tror inte han ser. Han verkar ha jättelång tid på sig. Hej då kompis. Barnen har somnat. Klockan typ 9 så jag håller på att tvätta dem i sminket. Men jag bara sitter och pratar lite nu på kvällen. Så att nu blir det liksom dags att gå och lägga sig. Och vi ska bara kolla på Beck då. En stund. Men först så tänkte vi öppna lucka nummer 14 i kalendern. Men nu har jag glömt bort det hur länge som helst igen. 14 är det fan jag som ska öppna. Jag tror du hade dött igen då. Vad fin du är. Det ser som en tvättbjörn. Mm. Jag försöker ställa en lyssna på vad du är. Fjäder. Kan kittlas med. Oj. Eller? Jag har en dammnypa. En dammnypa. Ja. Vad skönt. Teasing. Ska vi bränna någon fler också? Eller ska vi bara ta en? Nej, vi tar fler. Vi tar 15. Ja. 15. Man ser inte en piss. Fråga mig inte. Det är någon form av vibrator. Inget ägg. Du kör in den när du fick den va? Ja, jo. Så kan man styra med den här. Så nummer 16. Ja, vi fortsätter på då. Är det din tur mitt hjärta? Jag tog till med 17. Mm. Den var
jättetyngre. Inbrottssäkert. Det måste ju också vara en jävla vibrator. Ja, det är det ju. Tänkte jag säga, det måste då. Men ja. Yes. 17. Hur sista du då? Ja, vi kör bara de här fyra. Mm. Sen har vi det. Analolja eller fluid. Relax fluid. Mm. Kan vi inte stoppa dig då? Ja, kan vi köra analsex på mig. Är du seriös eller skämtar du? Experience fluid for relaxed sensation. Mm. Det var bra. Det var häftigt. Men kul att man fick en som just var. Delande hållen. Efter man fick överhata. Nej. Nu är det kombination. Nej. Ja, ja. Fick lite mer. Det var väldigt spännande. Nu fick ni se fyra nya luckor i alla fall. Så har vi sex kvar uppnå. Vilken kombination. Stört. Ja. Nej. Nu ska vi snart gå och lägga oss. Ja, nu är det här kvar. Lite till på bäck bara. Vill jag kolla. 17. Ja, det är sex kvar. Visst är det? 7. 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Ja, 7. Ja, men tack så jättemycket för att ni har kollat på den här videon. Glöm inte att prenumerera, så syns vi igen i nästa. Ha det så bra. Hejdå.